morgon från mig och misarna. Sirisen och Selmisen. Jag tänkte göra typ någon sminkning som jag kanske vanligtvis inte brukar göra. Men jag ska börja med lite baby cream i alla fall. Lite shading med den här kräm shading produkten. Så här under kindbenen. Lite på sidan av näsan. Lite under hakan. Pytte lite här på sidan av pannan. Lite crème rouge. Eller lite. Ganska mycket. Jag gillar ju att ta lite så här under ögonen också. Och upp i pannan. Jag kommer att skriva alla produkter jag använder i beskrivningen. Och sen så kommer jag länka dem som jag kan hitta online. Alltså jag är så ledsen att så här, Elf finns typ ingenstans att köpa längre i Sverige. Utan om man ska köpa Elf så behöver man beställa från den amerikanska hemsidan. Majoriteten av mina favoritprodukter som jag använder är från Elf. Typ som det här pudret är så jävla bra. Jag kör lite highlighter också. Varför inte? Min tanke är att så här, jättenaturliga ögon liksom. Inte alls mycket ögonsminkning. Till ögonskugga så kör jag bara så här en ljusare brun nyans. Bara lägger ut över hela ögongloben och in på ögonlocket. Och sen den här vackra skimriga skuggan. Bara så här på fingret och bara lägger ut på ögonlocket snabbt. Och jag så här, jag suddar ut den lite också med fingret så att det liksom inte blir alldeles för mycket. Jag ska bara köra lite setting spray. Alltså jag vet inte varför, men jag lägger alltid setting spray innan jag lägger på min mascara. För jag tycker bara att annars så kladdar min mascara mer än vanligt. Torka. Och jag vill inte så här ha alls mycket mascara. Jag kommer inte böja fransarna. Jag kommer liksom inte lägga på så här för mycket mascara. Utan jag kommer typ så här fokusera den vid rötterna. Så att det liksom blir lite mörkare. Inget fokus på att liksom försöka göra fransarna längre. Så ska jag bara fixa ögonbrynen lite fort. Och den här har jag ju tipsat om innan. Den här ögonbrynsprodukten från Beauty Act. Som är så snabb och smidig när man bara så här vill göra någonting jättesnabbt och naturligt. Och nu så blir det fokus på läpparna. Så jag kommer använda lipstainet som jag alltid använder. Men jag tänker att jag ska göra det mer intensivt. Jag brukar ju bara lägga på ett tunt lager och liksom dutta ut. Så att det inte blir så mycket. Men idag kör jag ett tjockt lager. Så får det sitta lite. Kliar. Nu har den suttit en stund. Ska jag bara ta bort överflödet. Så blir det ju så här jättemycket rödare än vad det brukar vara. Jag har ett litet rött läppstift här också. Så jag tänkte att jag bara lägger lite på så här. Och blandar ut. Alltså jag tycker inte om att ha så skarpa kanter. För att mina läppar är väldigt ojämna. Ska jag bara fixa till håret lite. Det är hårtvättardag idag så... Jag kör lite torrschampo. Jag ska tvätta håret ikväll. Alltså vi får se om vi går och gymmar idag. För alltså jag har haft så här. Ni vet när man känner så här att en förkylning är på väg. Man är liksom så här. Näsan rinner och man är lite så här. Stopp i luftvägarna och lite extra trött och sånt här. Så har jag haft i 2 veckor nu. Och jag bara så här väntar på att förkylningen ska komma. Men den kommer typ aldrig. Och jag bara, kan det sluta? Kan det bara gå över? Men jag vill heller liksom inte. Jag vill inte bli sjuk för jag har inte tid. Så det känns liksom så himla dumt att så här gå och träna. Liksom kanske göra så att jag blir sjuk. Sen man ligger här och sover. Hon är så himla sjuk. Och sen man är så fin i pälsen. För jag klappade, eller klappade. Jag kammade henne igår. Hon har jättemycket knutor just nu. Hennes päls är lite jobbig. Jag tror det är för att hon är en blandras. Hon har ju liksom både den här ragdoll-pälsen och sen så har hon också norsk skogskattspäls. Och den är väldigt jobbig.
Det är liksom inte sånt cirruspäls. Cirruspäls är nog ganska lätt att ta hand om. Alltså hon får knutor och sånt här, men inte alls på samma sätt som Selma. För Selma får liksom knutor så här i underhåret liksom. Och det är så svårt att få bort det, och så måste man klippa det. Och det är så jobbigt att klippa det också, för jag är så rädd att klippa henne i huden. Jag försöker vara försiktig och så här, jag vill ju inte att det gör ont på henne. Och hon är ganska ömhårig och sånt, så man måste vara jätteförsiktig när man kammar och såna grejer. Men ja, jag sköter ju efter hennes päls och så. Men ändå, det blev liksom knutor. Men jag kammade henne igår och pälsen är så glansig. Men jag tror också att, jag behöver bada henne. För om jag så här tvättar henne, schamponerar henne och så här, jag tror mycket av det här underhåret som liksom sätter sig och blir så här mattat liksom. Jag tror att mycket av det kommer försvinna om hon duschar. Men grejen är det att jag skjuter upp på och duscha Selma. För att duscha Selma är inte det lättaste. Hon hatar att bli duschad. Hon hatar inte vatten, för hon tycker om att leka med vatten och typ få vatten på sig, men hon hatar att duscha i alla fall. Det är mycket lättare med Siri, för att man bara sätter henne i duschen och hon sitter liksom och ser, hon ser plågad ut, men hon sitter i alla fall still och man får lov att tvätta av henne och så här. Men sen man liksom så här, hon hoppar, hon river en, hon försöker hoppa ut, hon försöker klättra på en för att ta sig ut och sånt här. Det är verkligen blod, svett och tårar för duscha henne, så jag tycker inte om att göra det. Och särskilt också det för att hon inte tycker om det, så känns det hemskt att göra det. Jag tror faktiskt jag måste ta tag i det, för jag tror att det kommer hjälpa hennes päls mycket. Men i alla fall, jag kom henne igår och fick bort jättemycket av det här underhåret. Och pälsen är så glansig och fin. Så här i solen, när solen lyser på henne, så bara så hela ryggen bara glänser. Hon är så fin. Så är ju liksom inte riktigt Siris päls. Alltså den är inte så här glänsande på det sättet, utan den är mer liksom bara så här lång och fin. Och Siri har inte direkt så här, hennes hår blir inte lockigt. Utan det är liksom bara så här rakt och jättelång päls liksom. Selma är liksom, hon har både den här liksom ragdollpälsen som är så här ganska kompakt och typ glansig. Och som också så här blir lockig på många ställen. Men sen samtidigt så har hon också den här långa, långa pälsen som så här norsk skogskraft har. Skaffar ibland rasor. Titta. Hon är så trött. Så trött, så trött. Jag behöver ju verkligen lägga på ett kol när det kommer till den här virkningen. Jag ska ju hinna göra en exakt likadan till som den här jag håller på med nu. Så jag försöker lägga ner lite tid på att virka på den här. Jag har ju varit så himla inne i att, att spela de senaste 2 månaderna typ. Och det är väldigt svårt att virka samtidigt som man spelar. Det funkar liksom inte. Så då har det liksom inte blivit så mycket på den fronten. Själva virkningen är ju liksom, det är en kul grej. Jag ska ju göra det för att jag tycker det är roligt och för att jag känner för det. Så jag vill ju heller inte liksom så här tvinga fram att jag så här, när jag känner för att göra en annan hobby som jag har. Då vill jag ju liksom inte att jag bara så här ska känna, nej jag kan inte göra det för att jag måste göra det här. Det är alltså the struggle av att ha tusentals hobbies. Jag önskar att jag inte hade det ADHD-traitet, om man säger så. Jag önskar att jag så här var fullt intresserad av typ en sak. Och att det var det enda jag gjorde och att jag var så här skitbra på det. Jag beundrar verkligen folk som är på det sättet. Alltså så här, man verkligen är jättebra på någonting. Det är inte jag. Jag är liksom en sån här person. Jag kan det mesta. Och jag kan liksom så här, jag kan göra det bra. Men det är inte så att det liksom är helt fantastiskt. Och det är liksom inte så konstigt, för att om man inte gör saker ofta så blir man inte jättebra. Och man måste ju lägga ner tid för att bli bra. Men jag kan ju liksom aldrig lägga ner den tiden, så jag blir aldrig så här superbra på någonting. Vad är era jul
planer? Ska ni åka iväg? Ska ni kanske inte fira någonting alls? Ska ni vara hemma? Ska ni fira själva? Eller kanske ni inte alls ska göra någon julgrej? Kanske åka iväg eller något liknande? Berätta jättegärna för mig vad ni ska göra. Alltså bara för att det är jul så behöver man ju inte, man behöver inte fira jul. Alla gör inte det. Alltså man ska inte känna något svång över att man ska behöva göra det på ett visst sätt. Bara för att alla andra gör det. Våra planer då i år är som det typ alltid ser ut. Vi ska åka till mina föräldrar. Och så ska vi vara där i någon dag. Och vi tar ju med katterna också. Och det är typ det som jag är mest taggad på. För Selma och Siri har ju inte träffat Sture och Signe än. Så de ska träffas för första gången. Och det ska bli så kul att se. Jag hoppas de såhär, blir bra vänner och kan leka med varandra. Alltså det funkar bra med såhär, Sigge med Selma och Siri. Alltså de såhär, får inte direkt gå så nära honom och sånt för att han morrar en massa och de är rädda för honom. Tyvärr så gick ju både Stina och Ulle bort på så här väldigt kort tid. Och Selma älskade ju Ulle. Det var ju hennes favorit. Det var så sorgligt första gången de var hemma hos mina föräldrar efter Ulle hade gått bort liksom. För Selma som alltid när hon kommer hem till dem så springer hon upp på ovanvåningen för att hon vet att Ulle är där och så springer hon runt och letar efter honom fram tills hon hittar honom och så för att hon tycker om Ulle så himla mycket och det var så sorgligt att säga att hon bara sprang runt och letade och så hittar hon ingen för liksom han var jättedöd och det har varit så sorgligt också för Sigge för att han har varit jättedeprimerad när han har varit ensam och så här och man ser verkligen på honom nu att han mår så himla mycket bättre alltså han ser typ så här 5 år yngre ut han ser inte alltså han såg typ döende ut innan. Nu har han liksom så här fått nytt liv och han är uppe och leker, vilket han inte gjorde innan. Han så här ligger och sover med dem och liksom så här, man ser på honom att han är glad igen. Och det har gått jättebra med Signe och Sture. Och eftersom han har fått lite mer så här, alltså att han har blivit lite mer lekig och han är lite mer accepterande. Så hoppas jag också att han kanske kan vara det mot Selma och Siri. Jag har ändå hunnit komma en bit. Den är nästan färdig. Min webbkamera har kommit. Jag köpte ju den typ igår. Eller i förrgår. Inet är ju alltid så jävla snabba. En pingvinstång. Alltså jag är ju så här, jag har fått för mig att jag vill börja streama när jag spelar. Så behöver jag en webbkamera till det. Men det är inte helt den hela anledningen till att jag köpte den. För jag tänkte jag kan använda den när jag livestreamar här på YouTube också. Och jag och Sebbe har ju sagt att vi ska spela in en video när vi spelar, eller att vi ska göra en livestream när vi spelar här på YouTube också. Och då behövde vi en kamera till speldatorn för det går inte att använda setupen som jag har nu. Och jag har så här, jag har varit jätte emot att köpa en webbkamera för att alltså kvaliteten är så fucking dålig. Jag har nu kollat på så här webbkameror från typ Logitech och sånt här som liksom är dyrare. Jag har kollat på massa olika men alltså kvaliteten är liksom sämre än vad min mobilkamera är. Så jag bara aldrig i livet. Men så satt jag och kollade på någon video. Och jag gick in på Inet och så valde jag typ den billigaste. Och så kollade jag på recensioner på den. Och någon som använde den. Och då såg jag att alltså det var fan ändå rätt bra. Alltså så här inte kvalitet som när jag använder liksom kameran jag vloggar med nu. Men det var liksom ändå bra kvalitet. Typ samma som när jag använder mobilen. Så jag bara, vad fan mer, jag köper den. Så länge man liksom har bra ljus så ser det bra ut. Så kan jag också här i min livestream här på YouTube använda mer än en vinkel. Jag ska testa och se hur den ser ut.
Alltså jag var så jävla dum precis. Jag har suttit här hur länge som helst och bara, vad fan det funkar inte. Det är bara en svart bild. Jag har försökt så här, hitta massa inställningar om jag så här, kan ge åtkomst till kameran genom datorn och piss och skit. Och jag skrev till Seppe och jag bara, alltså den funkar inte. Jag vet inte vad som är fel. Han bara, fan vad konstigt. Sen så skrev han, är det kanske någonting för kameran? Typ en lins eller någonting. Ja. Ja, det var det. Det var någonting för kameran. Jag hade alltså inte tagit bort den här grejen som man kunde dra för kameralinsen. Så den har funkat hela tiden. Men jag ska testa och se hur ljuset, eller hur det blir med ljuset, hur kvaliteten ser ut. Vad i hela världen. Det är sånt så jävla bra ut. Nu har jag en massa ljus tända här. Jag blir typ förblindad. Men den här funkar inte riktigt. Alltså jag kan inte använda den här som liksom the main camera till att livestreama. Det funkar absolut inte. Ser för jävligt ut. Den kan liksom inte så här hantera att jag är ljusare än bakgrunden. Så jag blir helt vit. Så jag tänker att det här får bli den andra kameran. Om jag sätter den här typ. Så kommer ljuset därifrån. Och så ska jag typ, om jag gör någonting här i bakgrunden. Ni ska få se här på själva skärmen. Man ser liksom, här ser det bra ut. Så jag kan använda den här som en andra kamera. Så liksom det som jag typ håller på med som kommer vara på mindre bild kan jag använda den kameran till. Alltså det här blir verkligen skitbra. Nu ska jag stänga av ljuset här. Det funkade jättebra. Haha, så nöjd jag är. Det är liksom inte, alltså det är inte världens bästa kvalitet. Men med vad jag kan göra just nu på en väldigt låg budget så funkar det faktiskt bra. I mina drömmars värld så önskar jag att jag hade kunnat ha en riktigt bra setup med liksom bättre kameror och allt möjligt. Men det har inte jag råd med. Hon ligger här och försöker sova, så bara jag stör henne. Förlåt. Tada! Alltså det här blev jättebra. Jag har bara så här satt upp ringlights och sånt här som jag redan har. Mikrofoner som jag har när jag livestream kan jag använda till det här också. Det här blev jättebra. Get the battle pass. 950. Det var ju faktiskt inte så farligt. Claim. Okej. Okay. Så nu har jag testat och streamat där lite. Alltså jag var så dum, jag tänkte inte på att det var mikrofon på kameran så det blir ju så här eko liksom. Och det tog mig 40 minuter att komma på att oj så jag hade inte stängt av det. Så ljudet var ju för jävla dåligt. Men nu har jag kommit på det så nu vet jag det i fortsättningen. Men ja, ni kan följa mig på Twitch om ni vill. Jag så här, lovar ingenting om hur mycket jag kommer streama. Men om jag så här, sitter och spelar och jag känner för att streama så jag streamar liksom. Och ja, ni kan hålla utkik på Instagram också. För jag så här, länkar om jag får för mig att streama. Men jag tror Sebbe kommer hem alldeles strax. Klockan är 5 nu. Så han borde komma vilken sekund som helst. Så vi kan börja göra kvällsmat. Vi har bestämt oss för att vi skippar gymmet idag. För vi båda känner oss liksom krassliga. Så jag tänkte jag ska spela lite. Testa lite mer med streamen. Och vad är detta för någonting här i skåpet? Vad är detta för något? Två misar. Oj, jävlar. Nu slåss de. Alla här. Fakta var en jävla bort. Det var flera borta. Fan! Rage queen. Ja.
people meet people. Yeah, and there was just one day where I was like, oh, I really like you, like, type of guy. I didn't lose it. Yo? Hej, yo. Jag har burit in julkalendrarna här så att jag och Sebbe kan öppna dem sen. Men Sebbe ska bara spela färdigt. Men det får faktiskt vara allt för idag. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi imorgon igen. Hejdå!